Eh, här är en graf som vi ser. Det ska vara rakt, inte sådana vågiga. <laughs> Jag vet inte vad det här har hänt med min eh, skanner. Eh, Grafen visar hur Lukas vikt i gram ökade under de första månaderna efter födelsen. Ange eh, och tolka funktionens M-värde. Så ser ni att eh, här är 3000 när eh, han föddes. Lukas och uh, 3000 nej, 3500 när han föddes. Så det måste vara, det är Så det är m är lika med 3500. Jag skriver så a. m är lika med 3500 gram. Okay angera och tolka funktionens kvärde. Så från ett äh, äh, benodå, kvärde, jag skulle angera den, och så tittar jag att när det har gått fem månader, när det har gått fem månader där, så ser ni att den har ökat 1, 2, 3, 4, det är 2000 då. 500, 1000. 1000. Okej, 2000. Så 2000 när den har gått fem månader så det måste vara 400 gram per månad. Och då har vi K som är 400. Tolka alltså, betyder att en, två, tre, fyra, fem, ja. Det betyder att Lukas ökar 400 gram per månad vilken funktion? Ni vet vad det är K och M, så ni kan skriva funktion. Y är lika med 3500 från början plus 400x eller varje månad. Vill ni skriva på den ni är vana med, så det är okej okay också. Så, det är funktionen.